Och vi ska rivstarta galan och dela ut pris i första kategorin. En tung sådan. Men först, eftersom vi firar 25 ikväll, ska vi minnas ett av alla de ögonblick som gett oss glädje. Vi tar oss tillbaka till vad som blev årets kvinnliga idrottare 2008 och bragguldet 2007. Året är 2007 och Anja Persson har haft en säsong utan segrar och så motig att hon avbrutit världskuppen för att åka hem och komma på vad som inte fungerar inför hemma-VM i Åre. Öppna lite grann för försiktigt tycker jag. Slå med sig att de sladdar in svängarna. 51,75. Det där är plats 8 till start nummer 8, Anja Persson. Fast jag är från Finland så vet jag inte så jättemycket om skidor, men jag känner Anja. Och jag förstår att det inte stämde. Hon var inte längre snabbast. Och så var hon nyförälskad. Och jag tänkte så här, men skärp dig. Första svängen blir ju jättespännande. Väldigt, väldigt viktigt att hon träffar rätt. Hon är stark. Kom lite långt ner. Då gäller att hon tillbaks. Hon kompenserar lite grann där. Hon tar en ledning person. Jag har faktiskt aldrig sagt det till Anja, men jag trodde det var helt kört. Så jag missade första tävlingen. Det är klart att det är jättepinsamt att missa en kompis kanske största ögonblick. Se stabilt, det gör det. Fram mot kanten, in i branten, ska vi säga. Men andra guldet missade jag också sen. För då var jag en kö. Men folk ropade så här, har ni hört vad som hände? Har ni hört? Och jag var så här, nej. Hon har alltså två guld på hotellrummet där också Filippa var, men det har jag lovat inte säga. Men och ändå kastas ut i backen och liksom kämpa som om det var sista andetaget i livet på gång för att vinna ännu en gång. Man har allt, men man vill vinna en gång till. Det skiljer de stora legendarerna från oss andra. Det kommer jag aldrig glömma. Det är en stor ära för mig att presentera prisutdelaren i kategorin Årets manlige, Anja Persson. Tack så mycket. Det är fantastiskt att få titta tillbaka och nu är det 11 år sedan sluta. Och nu man står och tänker efter på det man har gjort och vad fantastisk idrott berör. Och vad underbart det är för att vara del av det men också se det idag. Idag är jag ungdomstränare till några grabbar som är härliga 11 år. Och jag vet vikten är att vara en bra förebild. Och de killarna som jag nu ska nominera, vilka fantastiska människor de är. De nominerade killarna i den manliga kategorin är... Han är över 6,10 också! Det är VM-guld för Mondo Duplantis. Han försvarar sin världsmästartitel. Sista försöket, Armand Mondo Duplantis. Kungen av stavhopp sitter kvar på tronen. Duplantis höjde sitt egna världsrekord tidigt på säsongen med 1 centimeter till 6,22. Armand Duplantis gör det igen! Finalen på VM visade sig bli tidernas bästa, men högst av alla hoppade Armand Mondo Duplantis. Oj, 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 som han hoppar den här lördagskvällen i Budapest! Han krönte sedan säsongen med att höja världsrekordet med ytterligare 1 centimeter. Nu Duplantis första försöket, världsrekord höjd 6,23. Det
så mycket tankar. För mig det är bara chaos in my brain. Och han är tillbaka som nummer ett i världen, inklusive i den absolut viktigaste av alla tävlingar den här säsongen. 2022 var ett år som inte gick Daniel Ståhls väg, men under 2023 föll saker och ting på plats. Segrarna kom slag i slag och inte mindre än fem gånger landade Ståhls diskus över 70 meter sträcket. Daniel Ståhl kastar upp sig främst. På VM ledde Ståhl finalen inför sista omgången. Näst sista kastar ut. Slovenen Christian Čech drar då till med tävlingens hittills längsta kast på 70,02. Det är förbi Daniel Ståhl. Han prickar 70 meters markeringen. Som sista man ut i ringen hade nu Ståhl allt i egna händer. Yes! Tar ni den här hästen och kastar den över de två sista hindren också, så går ju detta bra från Eckermann. Henrik von Eckermann har tillsammans med sina hästar finslipat detaljer. Det är en sån saga detta, så det finns knappt. Klurat och hittat nycklar för att alltid prestera på topp. Och det har gett resultat. Eckermann har varit ohotad världsetta under hela året. Två hinder kvar. Kom igen nu. I världscupfinalen i våras fick han som första svensk någonsin lyfta segerbucklan och titulera sig världscupmästare. Det går också bra. Nu är det bara ett hinder kvar. De är ju fyra. Det är bara ett hinder kvar. Play! Ja, visst! Det är klart. Han gjorde det! I september var han dessutom med och tog Sveriges första EM-guld i laghoppning. Europamästare! Vi säger ja, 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 det är svenskt EM-guld i laghoppning, i hästhoppning. Dess har han tagit individuella medaljer flera gånger i mästerskap, men nu är han på väg mot karriärens allra största stund. Samuelsson har två bom. Samuelsson har jätteproblem. Sebastian Samuelsson har gett termen bryta ihop och komma igen ett ansikte. Sebbe, tre bom. Alltså jättegrova bom högt. Samuelsson skjuter straffrunda, nej! Några lösa skruvar på geväret resulterade i ett havererat skytte och en mardrömstart på VM. Nej, katastrof. Men Sebastian visade sig ha både den moral och det pannben som krävs för att komma igen. Inget Samuelsson har fyra träff. Christiansen är klar. Dahle bommar sista. Kyn bommar. Samuelsson kommer att gå ut i en medaljkamp nu. Är han före? Det är han inte än. Jo, nu är han det. Nu är Sebastian Samuelsson före. För det kommer att bli en svensk bronsmedalj till Sebastian. Efter tre fina bronsmedaljer i jaktstart, distans och stafett såg Samuelsson till att avsluta med sitt livslopp i massstarten. Men det här ser ju otroligt bra ut. Sebastian Samuelsson tvåa, Martin Ponsiluoma trea. In på stadion för sista gången. Det är tre träff, det är fyra träff. Johannes Tingnesbö, bomma sista! Båda har två träff, Samuelsson tre, Ponsiluoma tre. Samuelsson fyra, Ponsiluoma fyra. Samuelsson skjuter fullt och Ponsiluoma skjuter fullt. I en kamp om VM-guldet mot Johannes Tingnesbö. Samuelsson går upp och attackerar. Han är ett monster upp för den sista backen. Sebastian Samuelsson som blev silversebbe med svenska folket i Pyeongchang. Idag är det Sebastian Samuelsson som tar guld. Det är så otroligt. Armando Duntis gör det igen. Och Daniel Ståhl är världsmästare. Yes! Ja, visst! Sebastian Samuelsson som tar guld. Och vinnaren är... Armand Duplantis. Han är van vid att sätta nya rekord. Världsolympiska mästaren Mondo Duplantis. Och med sin fjärde statuett i kategorin årets manliga idrottare så tangerar han nu även det rekordet. Jag visste inte att vi kommer vara första pris. Jag tänkte att jag hade lite mer tid för att prova ett tal. Men så är det.
Ja, tack så jättemycket till jury som röstade för mig. Det är en stor ära. Och till alla som stötte mig. Jag kände din support. Tror på mig. Och ja, jag vill säga tack till Nils Vennerpool för att du avslutade karriären. Ja. Ja, det var bra för oss som vill vinna priser. Men men annars jag vill göra en stor tack till min familj, Desse och alla mina nära vänner som pushar mig och inspirerar mig för att vara den bästa version av mig själv. Så tack så mycket. Ha en bra kväll.